Ja, det är ju som vi har sagt, det är ingenting vi... Det är absolut inget personligt och inget vi är stolta över. Det blev liksom, det blev fel, men det var liksom en händelse mitt i liksom det var en kort händelse i en väldigt emotionell situation, och som sagt var för min egen del, så jag hade inte reflekterat på det innan, och jag reflekterade inte på det direkt efter heller, men som sagt, det är som det är, och nu vet vi om reglerna framöver. Det innebär ju lite pussel för att få ihop staben här nu till Vancouver i och med de här avstängningarna. Generellt bara där, hur ligger det till och hur tänker ni kring det då? Nej, alltså vi ligger väl till där, att vi vet att vi har det här som finns där just nu, och vi ska sätta oss ner här och diskutera. Vi måste ju dels få alla fakta, vad det innebär, vad får man göra, vad får man inte göra. Men det man kan säga är väl att på ett eller annat sätt så måste det ju komma in någon tränare under de här matcherna, så Joel slipper stå själv i båset. Joel, han fick en bra resa här i Kamloops och kom in med det på ett bra sätt. Joel är en fantastiskt bra kille och en jättespännande tränare. Men det är klart att vi ska väl inte vara så tuffa. Och man ska ju alltid ha någon rookie, vad heter det, inkörsport. Så där. Men jag tror att stå där själv i Vancouver eller Victoria i två matcher då, som det ser ut just nu, så nej, det så snälla är vi inte. Jag tror att det är troligare att man väljer alternativ som finns i verksamheten, alltså man kollar här till exempel småkronorna med Magnus Hävelid, eller att ni får kanske låna Rickard från Tre Kronor eller någon sån lösning än en extern lösning. Jag tror att det finns möjlighet för båda två. Jag menar, vi har ett fantastiskt juniorprogram tycker jag i Sverige med många duktiga juniorcoacher, och vi brukar ju ha ett litet sån där trainee-grej. Vi brukar ju ha med oss juniorcoacher vid olika tillfällen. Jag var på OS till exempel i februari med Tre Kronor, och då hade vi med oss en juniortränare från Frölunda, och vi har ju haft med oss coacher liksom. Så det är klart att det finns ju mycket väl möjlighet att låna någon, och det är ju fantastiskt duktiga coacher som finns hemma. Så att och hitta en tränare eller två, det tror jag är ett ganska litet problem. Hur ser du på Holtz och Raymond då? Nej, men det är klart det snackas. Jag menar, de är ett år yngre och de gör stora avtryck i det här laget. Och de är en viktig del i laget. Jag tror att någonstans så är det liksom, det är det som har gjort att Sverige är i final. Det är alla 22 spelarna som är här och bidrar med sina toppkvaliteter. Vissa gör ett grymt jobb i det tysta, och vissa gör viktiga mål. Jag menar, de kliver ju fram, och den linjen gör ju avgörande målet igår. Jag menar, det, ska du gå till final och ska du vinna, då måste du ha spelare som kan göra skillnad när det är tuffa matcher. Tror du att någon av dem skulle kunna göra en så pass bra säsong eller så pass bra höst så att de är med och bråkar om en plats i ditt JVM-lag längre fram? Det kan de mycket väl göra. Som sagt, det är tidigt på säsongen, men som sagt, jag åkte till den här turneringen i Bratislava för 2 år sedan och hittade och såg Rasmus Dahlin spela, och det är bara ända till Montreal för hans del, så det är klart att det är därför jag är här. Och jag menar, någonstans så man får se lite grann vilken utveckling man får i sina klubbar. Hur ser du på din kontraktsförlängning då, som dök upp här för inte så länge sedan? Det var väl samma veva som alla andra tokiga skriverier som blev där. Nej, men det är fantastiskt roligt. Jag är otroligt tacksam för att jag får möjlighet. Och det, som sagt, från början hade jag skrivit 3 år, och jag gick ju in nu då på mitt tredje år här i början på maj. Och då kom frågan hur jag såg på det och om jag var intresserad av att diskutera någon förlängning efter VM i Vancouver som kommer. Och då sa jag det, att jag om förbundet är nöjd och liksom är intresserad, så kände jag det, att finns det en möjlighet att förlänga det i 3 år till då, över VM i Sverige då, 2022, då var det någonting som kittlade oerhört mycket, och då kom vi överens om det, och det är fantastiskt roligt. Det, som sagt, var det är långt, alltså det är 4 år nästan från nu, så det är klart att man sitter här så känns det långt, men samtidigt så går det fort. Jag menar, det är Vancouver i år. Det kommer vara i Tjeckien nästa år för den gruppen som är född 2000. 01-orna som spelar här ikväll kommer faktiskt att komma tillbaka till Edmonton och spela sitt JVM här om 2 år, eller om 1,5 år. Och sen är det då våran 02-kull då, som kommer vara äldst när VM går i Sverige 2022. Så att,
Ja, det är häftigt, det är otroligt tacksam, och det är ju, jag ska inte säga att det är världens roligaste jobb, för jag tror att träna Edmonton Oilers är också kul, även om de hade en tuff säsong i fjol och fantastiska faciliteter och bra spelare och sådär, men det är ett av de absolut roligaste jobben man kan ha i hockey-Sverige definitivt. Är det en målsättning och en dröm att vara förbundskapten i Tre Kronor? Det är det väl alltid, och någonstans det är väl, framförallt är det väl ett otroligt ärofyllt uppdrag, så att skulle man någon gång få den frågan så får man ta ställning, men som sagt det är ingenting jag kände nu som låg till grund att antingen förlänga eller inte förlänga, utan min känsla var att antingen så skulle vilja göra det här i 3 år till, annars var jag sugen att kliva tillbaka kanske till SHL då, eller något klubblag igen för att jobba med det, så att skulle det bli aktuellt framöver så får jag ta ställning nu. Just nu är jag fullt inställd på Team 20, och jag är jättetacksam, och det ska bli fantastiskt kul att följa det i 3 år till. Förbundet måste ju bryta en trend för att det inte ska bli aktuellt med Tre Kronor framöver, om du tittar på Rickard Grönborg och Pelle Mårts. Ja, jag menar, det trender är väl till för att brytas, tycker jag, på både gott och ont. Nej, ja. Som sagt, jag vet att man väldigt gärna vill behålla Rickard. Det är en fantastiskt duktig tränare. Det har han väl bevisat, tror jag, med 2 raka VM-guld. Det är svårt att liksom vicka på den hatten. Det är en fantastiskt bra kollega och vän till mig. Så jag skulle såklart gärna se att Rickard stannar. Vi har ett fantastiskt bra samarbete och kul att jobba ihop. Samtidigt så förstår jag ju jag förstår ju att han har mycket blickar på sig. Jag menar, det får man om man vinner 2 raka VM-guld. Men som sagt, för min del är det ingenting som jag bryr mig om eller fokuserar på. Det är inget som finns i mitt avtal eller någon klausul någonstans. Jag har skrivit på för Team 20, och jag ska köra Team 20 över VM i Sverige 2022.